lugna sig tillsammans. Så liksom, vad ska jag göra? Ja. Jag hör ju liksom att ni får så på mycket mer, men liksom jag står ju bara där och bara... Ja, du kan inte ha så här Vill gott klar? Gott vill. Känner det här? Ja. Fattar ni den? Ja. Rätt! Fem till Växjö. Stilla! Dra! Håll där, Thomas, bara. Ingen extra grej nu. Du bara är där. Gör det du ska där. Klippan. 30 kvar! Ja. Bra, Thomas. Spänn i ryggarna. Upp med blinken för att se vad som händer. Ja. Bra där bak, Emily. Bra, Jessica. Håll spännet. Men nu. Ja, det är tre matcher kvar sen. Så har alla mött alla en gång. Då går vi över till jordsidan. Sen är det en likadan vända till. Så vi är lite möra och goa sen. Somnar vi gott ikväll.